Känns livet ibland som en ständig kamp där segern alltid verkar glida dig ur händerna, hur hårt du än kämpar? Sanningen är att många av oss slåss mot fel fiende eller ger oss in i striden utan en genomtänkt strategi. Sun Tzu, en av historiens största strateger, förstod att seger inte handlar om styrka utan om visdom. Han insåg att nederlag ofta sker innan striden ens har börjat. Allt på grund av bristande planering och vision. Tänk om du kunde tillämpa dessa uråldriga lärdomar i din vardag. Den där konflikten på jobbet, de svåra besluten som tynger dig, till och med de personliga utmaningar som får dig att känna dig trängd. Allt detta kan övervinnas med rätt strategier. Och det bästa av allt, dessa segrar behöver inte ta en livstid att uppnå. Med några enkla förändringar kan du vända på steken och börja vinna. En strid i taget. Om du vill lära dig hur de stora vinnarna fattar beslut, undviker onödiga strider och uppnår enastående resultat, då är den här videon för dig. Förbered dig på ett helt nytt sätt att se på livets utmaningar. Jag kommer att visa dig hur Sun Tzus visdom kan förvandla dina nederlag till imponerande segrar. För vem har sagt att livet måste vara ett ändlöst krig? Råd nummer 1. Självkännedom. Att känna sig själv är grunden för varje framgångsrik strategi. Det är som att vässa svärdet innan man ger sig ut på slagfältet. Hur kan du segra om du inte vet var dina styrkor och svagheter ligger? Sun Tzu sa det redan. Den som känner sig själv och fienden har stora chanser att vinna. Och detta gäller inte bara krig. Tänk på en enkel situation, som en anställningsintervju. Om du vet vad du är bra på och vad du behöver förbättra, kan du förbereda dig bättre för att möta striden och gå segrande ur den. När det kommer till självkännedom är processen inte enkel. Det krävs mod att se inåt och erkänna var man brister. Det är som när ett fotbollslag analyserar sina egna misstag efter en förlust. Bara så kan man förstå vad som behöver justeras för att vinna nästa match. Fienden i det här fallet kan vara din egen osäkerhet eller rädsla. Striden börjar inom var och en av oss, och att inse detta är redan ett steg mot seger. Och tro inte att det räcker med att reflektera, och sedan kommer segern av sig själv. Självkännedom kräver ständig övning. Du kan börja med dagliga övningar, som att skriva ner dina reaktioner på svåra situationer eller använda verktyg som personliga utvecklingsböcker. Den berömda boken Lev livet fullt ut av Eckhart Tolle kan hjälpa dig att identifiera dessa inre fiender. Med varje liten upptäckt blir du en skarpare strateg för att hantera världen där ute. Precis som Sun Tzu talar om att känna fienden, gäller detta också de du möter i vardagen, vare sig det är en konkurrent på jobbet eller en personlig utmaning. Vad vill de? Vad motiverar de? Att veta detta är avgörande för att lägga upp din strategi för attack eller försvar. Genom att förstå vem som står på andra sidan blir du mindre reaktiv och mer proaktiv. En sann vinnare som använder intelligens, inte bara styrka, för att segra. Självkännedom är varje vinnares hemliga vapen. När du väl känner dina förmågor och begränsningar kommer inget hinder att verka oöverstigligt. Och genom att också veta vad som driver din motståndare kan du förutse deras drag och agera med precision. Detta skapar en solid grund för nästa steg, strategisk planering. Råd nummer 2. Strategisk planering. Segern smids långt innan det första draget på slagfältet. En strateg vet att utan en välstrukturerad plan kan även den enklaste strid förvandlas till ett nederlag. Detsamma gäller i vardagslivet. Oavsett om du står inför en yrkesmässig utmaning eller ett personligt hinder, är det strategisk planering som skiljer vinnaren från förloraren. Tänk på någon som vill starta ett företag. Om den personen inte kartlägger varje steg och identifierar risker och möjligheter, kommer striden mot konkurrenterna att förloras innan den ens har börjat.
En bra planering innebär att se bortom det uppenbara. Man måste förutse möjliga motgångar och vara beredd att möta dem. Föreställ dig att du planerar ett utomhusbröllop. Om du inte tänker på risken för regn, riskerar du att se alla dina ansträngningar bokstavligen gå om intet. En välgjord plan är som paraplyet du bär med dig, vilket säkerställer att du är skyddad mot oväntade stormar. De stora vinnarna är de som omvandlar sina planer till beräknade handlingar, som pjäser på ett schackbräde. Bakom varje drag finns en tydlig avsikt. Sun Tzu lär oss att en general aldrig går in i strid utan att veta exakt vart han vill komma. I livet kan detta tillämpas på vilket mål som helst, vare sig det gäller att söka ett nytt jobb eller att kämpa för en hälsosam relation, börjar allt med en bra handlingsplan. Ett vanligt misstag är att tro att planeringen är över så fort de första besluten har fattats. I själva verket är det en kontinuerlig process som justeras när ny information dyker upp. Ett praktiskt exempel på detta är ekonomisk planering. Du kan planera hur du ska spara pengar, men om du inte granskar dina utgifter och justerar kursen över tid kommer du att besegras av bristen på kontroll. Vinnarna är de som, även mitt i konflikten, kan omjustera sina strategier. Utan en bra plan kan även den största talang sluta i misslyckande. Det är som att ge sig in i ett maratonlopp utan att träna. Resultatet blir katastrofalt. När du behärskar planering kan du däremot förutse kurvorna på vägen och justera din bana för att alltid ligga steget före. Och därmed blir nästa naturliga steg att se till att din disciplin och uthållighet håller dig stadig på den vägen. Råd nummer 3. Disciplin och uthållighet. Det hjälper inte att ha en briljant plan om du inte har disciplinen att genomföra den. Det är som att ha en skattkarta, men aldrig lämna startpunkten för att följa vägen. Det som skiljer vinnare från förlorare är förmågan att behålla fokus, även när resan blir svår. Tänk på en idrottare som tränar dagligen. Han vet att varje svetsdroppe är ett steg närmare segern. Och det är så du bör se på dina strider, med konstant disciplin och uthållighet. Uthållighet är det bränsle som håller dig i rörelse, särskilt när vinden blåser mot dig. Föreställ dig en student som drömmer om att klara ett viktigt prov. Han studerar i timmar, ofta utan att se omedelbara resultat. Men segern kommer endast till den som fortsätter att kämpa, även inför tillfälliga nederlag. Disciplin är förmågan att hålla takten, dag efter dag, oavsett omständigheterna. Och här är hemligheten. Disciplin betyder inte att arbeta outtröttligt tills du stupar. Det handlar om att bygga konsekventa vanor som leder dig till framgång. Om du vill förbättra din hälsa behöver du till exempel inte springa ett maraton första dagen. Börja med korta dagliga promenader och justera din strategi allt eftersom du går framåt. Sun Tzu lär oss att tålamod och uthållighet kan vara mäktigare än råstyrka. I många fall är den största kampen mot prokrastinering den tysta fienden som saboterar dina chanser till seger. Ett praktiskt sätt att hantera detta är att använda produktivitetstekniker som Pomodoro-tekniken, som delar upp arbetet i tidsblock. Genom att tillämpa disciplin i dessa små handlingar förvandlar du en enkel arbetsdag till en krigsstrategi, och varje liten seger stärker din anda att fortsätta. Disciplin och uthållighet är pelarna som bär upp varje plan. Utan dem kommer även den smartaste strategen att falla för tröghetens lag. Och med tiden kommer den som behåller fokus att finna en kraftfull fördel, överraskningsmomentet, som kan vända spelet när man minst anar det. Råd nummer 4. Överraskningselementet. Att vara oförutsägbar är ett av de mäktigaste vapnen i alla konflikter. Sun Tzu visste att överraskning destabiliserar även den mest förberedda fienden. I livet kan oväntade handlingar ge dig det övertag du behöver för att vinna. Tänk på en förhandling till exempel.
Om du dyker upp med ett innovativt förslag som ingen väntade sig, ligger du redan steget före. Det är som en schackspelare som offrar en pjäs oväntat, men därigenom öppnar vägen för schackmatt. Hemligheten bakom överraskningselementet är innovation. Det handlar inte bara om att vara oförutsägbar för sakens skull, utan om att överraska på ett smart och strategiskt sätt. I praktiken kan detta ses i affärsvärlden. Företag som Apple har till exempel revolutionerat sina branscher genom att lansera produkter som ingen kunde föreställa sig. De som behärskar denna konst i sitt personliga eller professionella liv går sällan besegrade. När du överraskar bryter du mönster. I en strid eller tävling blir den som alltid följer samma väg förutsägbar och så småningom sårbar. Tänk dig en sporttävling. Om ett lag alltid använder samma spel kommer motståndaren att kunna förutse rörelserna. Men om laget plötsligt ändrar sin strategi skapar det förvirring och oordning hos motståndaren. Överraskningen blir trumfkortet som öppnar vägen till seger. Det är dock viktigt att komma ihåg att överraskningselementet inte bör användas impulsivt. Det måste beräknas och positioneras väl inom en större plan. Sun Tzu lär oss att överraskningsfaktorn, om den används fel, kan vara katastrofal. Så när du agerar oväntat, var strategisk. I vardagen kan detta innebära att anta en ny arbetsmetod, lansera en innovativ idé i ditt företag eller till och med plötsligt men genomtänkt ändra din livsstil. Överraskning, när den tillämpas väl, kan förvandla en till synes förlorad situation till en seger. Det är det slutliga draget som strategen använder för att vända spelet. Men för att detta vapen ska vara effektivt är det viktigt att ha den flexibilitet som krävs för att anpassa sig till alla scenarier, vilket vi kommer att se härnäst. Råd nummer 5. Anpassningsförmåga. Förmågan att anpassa sig är en av de största dygderna hos en strateg. Sun Tzu jämför denna förmåga med vatten som formar sig efter behållaren det är i. De som vinner i livet är de som anpassar sig till förändringar, snarare än att motstå dem. Tänk på någon som oväntat byter jobb. Om personen är flexibel och kan använda sina färdigheter på ett annorlunda sätt, kommer de att förvandla detta skenbara bakslag till en seger. Anpassningsförmåga är avgörande i kristider. I konfliktmoment, när planer faller samman, är det de som kan återuppfinna sig själva som går segrande ur striden. Föreställ dig en företagare vars bransch drabbas av en ekonomisk kris. Istället för att ge upp omvärderar hen marknaden, justerar sin strategi och hittar en ny affärsmöjlighet. Anpassningsförmåga förvandlar kaos till en chans att börja om. Att vara anpassningsbar betyder dock inte att ge upp sina principer eller mål. Det innebär snarare att justera vägen utan att förlora sikte på slutmålet. Ett praktiskt exempel är idrottare som efter en skada måste ändra sina träningsrutiner för att fortsätta tävla. De ger inte upp sin dröm, de ändrar bara sättet att kämpa. Strategisk flexibilitet säkerställer att du fortsätter spelet, även när omständigheterna förändras drastiskt. Att vara anpassningsbar är också att vara observant. De som upptäcker förändringar i miljön och snabbt justerar sitt beteende har en obestridlig fördel. Ett enkelt exempel på detta är arbetsmarknaden. Yrkesverksamma som ständigt uppdaterar sig, lär sig nya färdigheter, är de första att utmärka sig när nya möjligheter dyker upp. Att anpassa sig är ett sätt att alltid vara redo att vinna, även när allt verkar oförutsägbart. Segern tillhör inte bara den som har styrkan, utan den som vet hur man förändras intelligent när det behövs. När du agerar som vatten, flyter och kringgår hinder blir du oövervinnerlig. Men ingen anpassning kommer att vara effektiv utan ett starkt och enat ledarskap för att vägleda vägen. Råd nummer 6. Ledarskap och enighet. Ett enat team är nyckeln till att uppnå stora segrar.
Sun Tzu betonade alltid vikten av ett starkt ledarskap, kapabelt att inspirera och upprätthålla sammanhållning bland sina underordnade. Detsamma gäller för alla situationer i livet, vare sig det är på jobbet eller i personliga projekt. En effektiv ledare vet hur man får ut det bästa av varje teammedlem och skapar en miljö där alla känner sig som en del av ett större syfte. Tänk på en teamledare som, istället för att bara delegera uppgifter, motiverar sina kollegor att kämpa tillsammans för ett gemensamt mål. Sant ledarskap handlar inte om att ge order, utan om att leda genom exempel. En bra ledare är en som, inför utmaningar, ställer sig i främsta ledet och visar att hen också är villig att kämpa för segern. I affärsvärlden kan detta ses hos ledare som inte bara pratar om mål, utan kavlar upp ärmarna och hjälper sina team att nå resultat. När teamet känner att deras ledare är med i kampen stärks enheten och segerns anda blir smittsam. Enighet inom ett team eller en grupp är det som förvandlar en serie individer till en oövervinnelig kraft. Tänk på sportlag. Det spelar ingen roll hur många stjärnor som finns i truppen. Om det inte finns sammanhållning blir resultatet nederlag. Ledarskapet måste främja denna enighet, koppla varje person till det större uppdraget, få alla att förstå sin roll inom den övergripande strategin. Seger är inte resultatet av en ensam persons verk, utan av ett samstämt team som kämpar med ett enda mål. Utmaningen ligger dock i att upprätthålla denna enighet inför konflikter och yttre påtryckningar. En bra ledare vet hur man balanserar olika personligheter, hanterar konflikter och samtidigt behåller fokus på det slutliga målet. Ett praktiskt exempel är chefer som främjar integrationsaktiviteter och tydlig kommunikation inom sina team. Detta hjälper till att undvika missförstånd och förstärker känslan av kollektivt syfte, vilket stärker teamet mot motgångar. Slutligen ger effektivt ledarskap och enighet en fruktbar grund för att fatta strategiska beslut med visdom. Och här kommer nästa grundläggande steg in. Att veta hur man väljer rätt strider att kämpa, något som Sun Tzu alltid betonade. Råd nummer 7. Visdom i val av strider. Inte varje strid är värd att kämpa. Sun Tzu lär oss att den sanna strategen vet när man ska slåss och, ännu viktigare, när man ska dra sig tillbaka. I livet gäller samma princip. En vinnare är inte den som vinner varje strid, utan den som klokt väljer vilka konflikter man ska ta sig an. I en arbetsmiljö kan det till exempel vara kontraproduktivt att diskutera varje liten fråga. Ibland ligger segern i att spara energi för de konflikter som verkligen betyder något. Visdom i val av strider handlar också om att bevara resurser. Tänk på en investerare. Hen sätter inte alla sina pengar på en enda riskfylld tillgång. Istället diversifierar hen och satsar bara stort när vinstchanserna är tydliga. Detsamma bör göras i vårt personliga och professionella liv. Genom att urskilja vad våra ansträngningar kommer att ha störst inverkan undviker vi utmattning och maximerar chanserna till framgång. En annan avgörande punkt är att förstå att den största fienden ofta är egot. Många ger sig in i strider bara för att bevisa något för sig själva eller andra och slutar med att besegras för att de inte har utvärderat konsekvenserna. Ett praktiskt exempel på detta kan ses i familjekonflikter. Ibland kan insisterande på att ha rätt i en dispyt förstöra relationer som är mer värdefulla än den tillfälliga segern. Att veta när man ska ge efter är också ett tecken på styrka. Att veta vilka strider man ska ta handlar också om en noggrann analys av konsekvenserna. Det är som i ett pokerparti. Du går inte all in i varje runda. Sun Tzu lär oss att den vise strategen beräknar sina steg, alltid med en vision om den långsiktiga påverkan. I vardagen kan detta innebära att undvika onödiga konflikter på jobbet, spara energi för viktigare projekt där segern kommer att ge större belöningar.
Visdom i val av strider är i slutändan det som garanterar långsiktighet på vägen till framgång. Att undvika onödiga konfrontationer bevarar din styrka för de utmaningar som verkligen betyder något och positionerar dig strategiskt för att vinna de rätta striderna. Och med detta kommer vi till slutet av vår reflektion över dessa 7 kraftfulla råd från Sun Tzu. Är du redo att tillämpa dessa lärdomar från Sun Tzu i ditt liv? Det är dags att sluta kämpa fel strider och börja agera som en sann strateg. Tänk på alla gånger du har slösat energi, tid och resurser på konflikter som inte lett dig någonstans. Vore det inte bättre om du visste med klarhet när och var du ska kämpa? Och mer, hur kan du säkerställa att segrarna blir dina? Så här är utmaningen. Vilka strider kommer du att välja idag? Var kan du tillämpa visdomen att välja dina konflikter intelligent, leda med syfte och överraska med strategiska handlingar? Beslutet ligger i dina händer. Segern är inom räckhåll, men det beror på dina val från och med nu. Se videon med värdefulla lärdomar från den spartanska kulturen som kommer att visas i slutet av denna video för att komplettera dagens innehåll. Om du vill fortsätta lära dig att vinna, prenumerera på kanalen och aktivera notifikationer. På så sätt blir du den första att få fler kraftfulla tips för att bli en sann vinnare i livet. Vem vet, din nästa strid kanske redan är på väg. Och den här gången kommer du att vara mer förberedd än någonsin att vinna den. Vi ses i nästa video.